Hej och välkomna till gastronomiska samtal i Umeå är vi nu och genomfört ett seminarium kring gastronomisk identitet, motor i tillväxt nära dig. Och vi, nu har jag samlat några stycken deltagarna från seminariet här kring ett bord för att samla våra intryck. Och jag tycker deltagarna får presentera sig själva. Varsågod. Ja, jag heter Ella Nilsson, är matambassadör för Västerbotten, har ju varit nu medan under Eskil Erlandssons period. Men jag är ju ur västerbottning och matnörd. Speciellt för småskaliga produkter då förstås. Ja, just det. Ja, jag heter Elinor Pettersson Storm. Jag kommer från början från Sollentuna och har pluggat biodynamisk odling i Järna. Så jag är trädgårdsmästare, men numera så jobbar jag som kock och trädgårdsmästare då på Granveckasin som jag representerar här idag. Ja, jag heter Gunilla Olofsson och driver en liten fjällgård som heter Virisen Lappland mitt emellan Tärnby och Kittefjäll. Och jag är ju då både lantbruksutbildad och jobbar som avbytare och så är jag utbildad kock. Okej, vad spännande. Det låter som vi kommer få ett bra samtal. Jag heter Hans Näs och kommer från gastronomiska samtal. Hörrni, nu har vi pratat om gastronomisk identitet. Vad är Västerbotten när det gäller gastronomi? Från dagen. Ella, du som har hållit på i 40 år med det här och borrat i den här frågan. Ja, jag har ju den här med det unikiteten, med smakerna, med kvaliteten, med inga stora volymer. Det är inte kvantiteterna vi är ute efter, utan det är kvalitet. Vi kommer aldrig att kunna tävla med de stora i prisuppgörelser och så. Det vill vi inte heller. Utan jag skulle vilja att den gastronomiska identiteten som vi har skulle kunna betinga ett mycket högre pris. Och vi har då västerbottningarna, om man får säga. Ja. Det går inte att generalisera, men finns det ett språk, en förmåga att kommunicera den här unika kvaliteten? Nej, men det är där det brister och det är vi inte ensamma om. Alltså vokabulären, det finns ju 1000 på vinerna, men vi kanske har 2 på bröd och 3 på potatis. Och precis som i början av här 60-70 när det fanns röda äpplen och gröna äpplen i butiken. Det har ju skett en otrolig utveckling på många produkter. Men det där jobbar vi med. Vi säger inte bara att det är gott eller att det är mindre gott. Utan vi försöker att tala om texturen och vi pratar om näringsämnena som blir högre eftersom vi har ett sånt, vad heter det, treskift på bären och potatisen och det. Våra svarta vinbär, alltså det är som vindruvor. Det skulle komma någon gång när det är höst och få smaka. Så vi har glömt att tala om att våra smaker är högre än vad de är på andra breddgrader. Just på grund av detta med ljuset, intensiteten. Och jordarna naturligtvis. Och det friska vattnet. Så vi har så många förutsättningar, men vi har inte nyttjat det tycker jag. Men nu ska vi. Ännu mera. Underbart. Att bedriva lantbruk uppe i fjällvärlden blir det väl då? Ja, kan man säga. Jajamän, 605 meter över havet. 605 meter över havet. Och kan du sätta det lantbruket i relation till det här med gastronomisk identitet? Mm. Ja, men det där har nästan slagit mig nu sista året egentligen. Att, ja, så här är det ju. Där står jag framför gästerna och berättar. Ja, men du vill. Jag skötte en lamning här på förmiddagen. Och ja, man har tagit hand om. Och då kom det här att ja, men jag har ju hela kedjan. Jag drar ur dem, jag torkar dem. Jag ser till att de får sin första mjölk. Och man föder upp dem hela tiden. Och man sköter om dem. Vi skjutsar dem till slakt själv. Och så får jag tillbaka dem styckade och klar. Och sen kunna ta den produkten och lägga den på en tallrik och servera gästen. Och jag kan berätta hela historien. Det är... Ja. Så du kan stå för den här historien. Men är det dina lam då ute i... Går de ute på fjället? Ja. Och tycker du att... Skulle du kunna
med någon typ av trygghet säga att ja, men de här smakar annorlunda? Eller? Ja. Eller är det där man kan berätta historien? Eller är det det här sammanhanget du berättar för att du står mitt i mitt i hela skeendet, att vara lantbrukare? Är det det du vill berätta, eller är det att det facto är så att det blir annorlunda för att du befinner dig där du befinner dig? Ja, men så är det ju. Och så har du liksom gästen har ju också den här, alltså de oftast är de ju lagorn först och tittar på djuren, och de liksom, alltså när de kommer dit och förstår de helheten på ett annat sätt. Och det var inte i sommar, men sommaren före, det var en sån här speciell känsla. Jag hade, ja, 20 platser, så att det var fullt i hela restaurangen. Och så var det en sån här dag, ni vet, när sjön är, var en stor sjö, och så var det så här, det började bli oska, vet du, och det var så här varmt, det var jättefint, och så började det vara blått och det började blåsa upp, och så var det så varmt så vi måste ha dörrarna öppen, och utanför det liksom gick ju alla fårorna, och då var de ju liksom, de kände på sig när det liksom sådär, och det blärde bling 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 bling. Och det var liksom så uppenbart. Och så var en av gästerna som satt så här, och så säger han, ja, så han reflekterar liksom, det, att det är ganska, alltså, nej, jag vet inte att jag någon gång har varit på en restaurang och råvarorna går utanför. Och det var, ja, det var liksom, ja. Mm. Har du råvarorna utanför dörren också? Jo, men det har vi. Ja, älgen som går i skogen. Den har vi. Ja, vi tar hem älgkött då från jaktlagen i trakten. Så den är ju en tydlig ingrediens där. Och så får vi, vad ska man säga, privatleverans av svamp till exempel från en lokal. Har du användning av dina trädgårdsmästerkunskaper ifrån? Ja. Gärna. Jo, vi har lite, dels har jag lite egna odlingar själv, men vi har små odlingslådor utanför restaurangen där vi odlar lite blommor för pynt och annat grönt som vi kan lägga på tallriken också. Så att vi liksom kan liksom lägga den där lilla sista touchen av vårt eget. Ni har börjat bygga upp er verksamhet. Den har inte hållit på jättelänge. Nej, 4 år har vi varit igång och växer hela tiden kan man säga. Då tänker jag så här, hur ska ni bli, jag kan ju tänka mig att ni inte är framme, men hur ska ni bli ännu mer Västerbotten? Eller inte Västerbotten, vill ni bli ännu mer, vad heter det, mokassin? Alltså vill ni bli ännu mer plats? Man brukar ju prata om en smak av en plats. Mm. Hur vill ni utveckla det? Fördjupa det ytterligare? Just, ja, jag tänker ju väldigt mycket att vi ska utveckla kontakt med lokala producenter. Att ja, vi har på gång ett samarbete med några grönsaksodlare i grannbyn, och kanske vi kan få annat kött på menyn som är lokalt. Och ja, att ha sina egna bärplockare kanske skulle också vara någon grej sådär. Och använda det som finns i vattnen och sådär. Att skapa ett nätverk av liksom producenter, och att vi kan på något sätt, ja, också få möjlighet att berätta en historia och presentera det här på. Då blir väldigt mycket den här identiteten, gastronomiska identiteten, det handlar väldigt mycket om råvarorna och sammanhanget, alltså det sociala sammanhanget blir det, om jag förstår. Men Elinor, då tycker jag du ska berätta om det samtal som vi hade, om dina tankar om Västerbottensgården och det historiska. Mm. Och det har vi inte någonstans i länet. Mm, vi har ett nytt projekt på gång som jag jobbar med, som handlar om historisk mat och att göra en matupplevelse. En middag helt enkelt, där vi tänker servera historisk mat. I en Västerbottensgård. I en gammal Västerbottensgård med kakelugnar och järnspis och... Det låter som en väldigt tydlig gastronomisk identitet av Västerbotten. Och där kan man berätta, liksom från att Linné berättar att han har varit i Granö 1732 till liksom att berätta om svält, nödåren och till järnspisens intåg och så vidare. Då kan man verkligen få en anledning att prata om de här sakerna och en relation som människa genom maten. Man förstår
Det låter som en riktig fördjupning i er lokala och regionala identitet. Det är en djupdykning och ett jättestort ämne. Och det, alltså, jag tror, för mig som är utomstående så tror jag att det är jätteviktigt. Jag var för massor med år sedan uppe i Ammarnäs. Och fortfarande kommer det till mig den här, att man har en potatiskulle. Och jag vet inte om man odlar någon potatis där, men man gör det fortfarande. Och alltså jag lever fortfarande den här känslan. Jag vill verkligen gärna äta potatis därifrån. Mm. Alltså det är verkligen så här, och där har de verkligen det att någonstans berättar de om den här. Men det är så fantastiskt. Det handlar om att ta hand om mikroklimatet. Det handlar verkligen om att där hade man en lokal möjlighet. Som var unik för på grund av säkert med kullen då. Jag gjorde tillsammans med potatisfrämjandet för 30 år sedan kanske en gastronomisk resa till potatisbacken. Det är ingen kulle. Det heter potatisbacken i Ammarnäs. Så det chartrade man ett Herculesplan och landade i Gunnarn på flygplatsen. Och där mötte vi med buss 50 matjournalister som var då en dag uppe i Ammarnäs. Och de var ju lyriska. Sen kan alla stava till mandelpotatis, jag lovar dig. För det är mandelpotatis man... Ja, det är min gastronomiska identitet i länet, det är mandelpotatis. Men det låter ju på något vis som att kommunicera mandelpotatis från Ammarnäs i den här backen. Mm. Alltså det låter, kan man få en bättre historia att berätta? Mm. Och jag tror vi börjar bli lite duktiga på att berätta historien. Ja. Historien. Mm. För det är inte det som är också gastronomisk identitet handlar om. Det handlar ju inte bara om råvaran, lammet. Men jag har ju producerat lamm i 15 år också. Mm. Jag skulle också med en viss en fas kunna hävda att det var väldigt bra. Men det var definitivt inte uppe på fjället. Nej. Hur skulle du vilja komma vidare med det du håller på med? Just kopplat till att bli mer västerbottnisk. Ja, men jag... Är nog så västerbottnisk. Alltså, ja. Jag köper ju inte... Alla mina råvaror kommer bara ifrån där jag bor. Alltså, vi jagar ju fiska och plockar alla bär. Så att min menyn är alltid grunden där jag har. Så att sporten, kan man säga, när man kombinerar menyer, det är att egentligen använda så lite ingrediens, så få ingredienser, men samtidigt lyfta upp råvaran. Så att liksom få den rätta. Det är egentligen min utmaning. Vad är det som har gjort att du har fått den drivkraften? Var har du fått den idén ifrån? Vad är det som gör att du... Nej, jag har inget annat val. För att? Ja, men det kommer det någon varubil till mig, eller? Och det är 2 timmar tur och tur för att köpa lite mjölk. Jag tänkte inte på det. Nej. Nej, men så är det. Ja. Så att jag vet inte av något annat än självhushåll. Och då, jag hör på... Alltså, jag är egentligen ingen kulturmänniska, men jag har fått en sån här, ja, det är nog så här ändå. Alltså, jag har aldrig varit för djup, jag lever här och nu, och men gud, sånt där bjollerier med kultur. Men nu har jag kommit på att, ja, men jag är ju en kulturbärare utan det snä, alltså, ja. Och då kommer, ja, men... Jag är ju uppvuxen hos mor, eller inte uppvuxen hos mor, men jag var väldigt mycket hos mormor. Och mormor var ju en självhushåll, hon levde i självhushåll med sina kor. Hon gjorde allt smör och allt gjordes själv. Ja, men alltså, jag vet ju inte av något annat. Jaha, ja, men då är jag ju en kulturbärare. Men jag tar ni så naturligt, jag har inte tänkt på att det är en kultur. Nej, där fick jag ett bevis för att maten börjar räknas lite mer. Jag fick faktiskt Kungliga Skytteanska samfundets kulturpris i år. Mm. Och det är första gången som maten. Mm. Allt annat, bild och musik, och det är helt fantastiskt att det är. Men att maten kom in under ett kulturpris, det tyckte jag var fantastiskt roligt. Mm. Och många är förtjänt av att få det utav många utav er som jobbar så här. Och så kan jag tänka mig, ja, men mormor, hon gjorde ju allt detta från grunden. Och det fanns aldrig något alternativ. Och det fanns, har det aldrig funnits för mig heller. Och så tänkte jag på, jag har faktiskt jobbat som avbytare i Textnäs, förstår du? Ja. Och där finns ju bagarstugor överallt. Mm. Och så, då var inte jag så duktig på att baka. Och så hade de en sån här jättestöpa där jag jobbar då. Och så var jag inne i bagarstuga. Och det gick ju undan där inne i den där bagarugnen. Och så, men gud,
hur får ni så här runda, fina kakor? Jag blev alldeles... Och så stod ju tanta där. Han tänkte, ja men sån, hej, bara göra runda ämna. Mm. Ja, just det, ja. Hon hade ju alldeles tänkt på att de blir rund. Liksom. Ja, det går ju bara att göra runda ämnen. Ja, just det. Så det är liksom det är timmar ganska... med bakbordet. Det, så liksom. Ja, det är det som räknas. Ja. Men det är alltså så härligt. Ja, det är... Ja. Jag tänkte att vi kan ta en liten avslutande runda i den här och så att säga att vad har du ett, två saker som du fått med från den här dagen? Det är enigheten om samarbete mellan alla deltagare som var här. Att de förstår att man behöver varandra. Ensam är inte stark. Att man tillsammans kan göra någonting med maten, med turistföretagen och göra en helhet. Jag ser framför mig en gastronomisk resa som jag höll på med för 20-30 år sedan. Att den ska återupptas. Så samarbete. Och sen pratar man mycket om ökad kunskap. Att man behöver ökad kunskap. Man kan inte vara tusen konstnär och kunna allt. Lära sig att köpa tjänster utav de som har mera kunskap. Och att man förstår. En del har ingen beställarkompetens. De vet inte vad de ska efterfråga. Men jag tror att de har fått tips idag. Jag hoppas det. Kul. Ja, men jag tänker väl på att vi pratade om att marken finns ju. Vi har så mycket odlingsmark och också skogen då. Och allt. Vi har ett sånt skafferi i naturen som kan ge oss allting det vi behöver. Så att vi skulle behöva få upp ögonen för att börja odla mer. Att fler ska våga odla mer. Och sen också det här med samarbeten. Att liksom, att jag tänker att om någon börjar i ett hörn så kan någon annan våga ta göra någonting annat inom sitt område. Och så kommer det inspirera varandra. Medvetenheten måste också öka. Ja. Medvetenhet och då behövs det här kunskap och att man samlas under något. Att man får veta lite vad andra håller på med. Det är ju jättespännande. Då kan man få inspiration. Utbyte. Ja, jag måste säga att det är bara att jag är på rätt väg. Det gäller bara att tagga upp så och bara bli bättre. Där känner jag utmaningen att ha våra fina produkter och så förädla dem till en högre och bättre och finare nivå hela tiden. Att kunna presentera det på tallriken, en överraskning. Det är en utmaning. Det där tycker jag blir ett fantastiskt slutord. Vi har fått höra att vi har fått Västerbotten har ett fantastiskt kafferi. Nu behöver man bara tagga upp och bli bättre och bland annat genom att samarbeta. Det är nästan tycker jag ett medskick till resten av Sverige också. Tagga upp och börja samarbeta. Tack från Umeå.